4034, det var i alla fall ganska, ja det var bra tycker jag. Nu räknar Kerstin för full. 4033. Och ni sa 4034. Och ni sa 4033. Och det är faktiskt så här, ni är närmast då, för att det blev faktiskt, var 4578 är rätt svar. Därför att 1988 vann Mats Wilander då mot Ivan Lendl. Och Kjell-Olof Feldt lämnade sin post som finansminister 1990. Och 600 spänn fick du från den stumpen. Jag gissade 60 skulle man kunna gissa. Jag visar ju det. Det var 600. Detta innebär att vi har vinnare i Rolf och Ernst vinner. Och då får vi ge Lill, tack för att du ville komma till oss. Och då får du dela ut dessa böcker till allihopa. Du får en själv också. Och så ska du behänga dessa herrar med dessa medaljer under publikens ovationer. Hur skulle jag kunna veta att det var Lill Lindfors? Det kan inte du veta då. Nej. Hörru du, ska inte du ta och presentera våra nya gäster nu då? Jo, det ska jag göra. De kommer från Jönköping, förstår du. Ja. Och de hämtar inspiration från Edvard Grieg, John Bauer och Jan Johansson. Oj. Och så hämtar de inspiration från naturen också. Mm. Och gruppen heter Fjäll, för det betyder fjäll på engelska. Det vi kommer få höra, det är en melodi från mitten av 1800-talet. Oj. Mina damer och herrar, Fjäll med The Emigrants.
drömt om att få lösa deckargåtor. Att få vara en Kalle Blomkvist eller en Miss Marple, om så bara för en helg. En av våra reportrar har alltid drömt om det. Så därför skickade vi iväg henne till en liten stad där ett amatörteatersällskap roar sig med att mörda folk på helgerna. Allt för att hotellgästerna ska få känna sig som riktiga detektiver. En liten svensk stad, en solig vårvinterdag. Gästerna på stans hotell ser fram emot en fridfull helg. I ett slag bryts lugnet och småstadsidyllen av en fasansfull syn. Hotellgästerna utkristalliserar sig fem huvudmisstänkta som betett sig lite underligt under kvällen. Nej, jag har inte gjort det. Jag? Nej. Nej, inte jag. Nej, du. Nej, det är inte jag. Det visar sig att de alla tillhör samma familj som den mördade Olof. De har samlats på hotellet för en testamentesuppläsning efter en stenrik släkting. Istället blir det nu mordförhör mot dem, där de andra hotellgästerna blir vittnen med rätt att ställa frågor. Kommer Backman kunna styrka den här uppgiften? Skulle jag som en kyrkans man sitta och ljuga för en församling här? Ja, det skulle inte förvåna mig då. Om jag kan svära inför Gud att jag inte har varit här uppe, ja det kan jag nog göra. Förhöret avbryts plötsligt av tumultartade ljud från vinkällaren. Så var en misstänkt undanröjd. Hämndbegär och pengahunger verkar vara motiv nog för alla de överlevande huvudmisstänkta. Visst bevismaterial hittas in vid kroppen och ger vissa ledtrådar. De huvudmisstänkta, det borde ju vara Mattsson och Sara. Sen prästen där också, liksom, han är rätt skenhelig där. Nackdelen är väl att ja, man på något sätt kunde binda dem hårdare vid saker och ting. Nu är det ju bara en gissning. Alla har ju på något sätt ja, intressen i det hela då, när det gäller pengarna och det. Och, så att, det är svårt, det blir marigt. Vad är det roligaste med att åka på deckarhelg så här? Ja, det är väl just det här att det är ett scenario och man äter lite gott och bor lite mysigt. Och himla är roligt den här sista biten nu, för det är, alla kom igång liksom och ställer frågor och lite annorlunda. Ska de två mystiska mordgåtorna få sin lösning under natten? Dag blir natt, natt blir dag. Ja, där är vi idag och ja, jag vet inte, har ni funderat någonting runt omkring om vem ni tror här och hur ni skulle vilja fortsätta samtalen, vill jag kalla det här, för jag vill inte kalla det för förhör. Vadå, känner du henne ja eller nej? Nej, jag visste inte innan igår när jag kom. Nej, det... Nej, men inte, vi hade inte planer på att döda, nej. Jag och Sara verkar ha lite grann att vinna, ja. Det kan synas så nu, ja. Jag vet ju att det är hon. Hur kan du veta det? Det vet jag, jag har sett saker. Har du sett? Jag har sett saker. Det har jag gjort. Jag har sett många saker, Sörre. Ja, det vet jag att du har gjort. Alltså. Det har jag. Låt mig ta det! Ja, det är helt. Nu stannar du! Ja, okej. Lugna ner den. Kom ner. Ta fram kuvertet, du har ju det. Ja, jag tog ihjäl honom. Det är ju... Men... Alltså, jag hatar honom. Han har alltid hatat mig.
Min pappa vill alltid ha en son. Friden och lugnet la sig åter över den lilla stan. Mm, det där tycker jag såg annorlunda ut. Ja. Ett annorlunda sätt att fira en helg, om man säger så. Ja. Men apropå annorlunda, vet du, Iron Maiden kommer ju sen. Ja, men de är inte annorlunda. Nej, men de gör så otroligt annorlunda promotion-turné för sin platta. För att de spelar nämligen fotbollsmatcher i varje land de kommer till. Varför det? Ja, antagligen för att det är fotbolls-VM i sommar. Ja, och därför att de är intresserade av fotboll. De kommer från England. Ja, jo. Ja. Du, får jag fråga dig en sak. Vet du vem det är som sjunger den officiella VM-låten? Det vet jag. Vem då? Det är nämligen Ricky Martin. Oj. Mm. Ja. Vet du vem han är? Ja, han är Sydamerikas största stjärna. Han är absolut en av de största. Han är otroligt stor där. Han kommer från Puerto Rico, egentligen. Och han hade en hit med den här Maria. Un, dos, tres, reparera Maria. Precis. Och han har sålt platinaskivor mer än 30 gånger, så att du förstår hur stor han är. Och så här ser det ut när han uppträder. Welcome to Sweden, Ricky Martin! Thank you very much. Thank you. Nice. Very nice to be here. Okay, nice to have you here. After seeing this, I must wonder, is it possible for you to go to, down to the store around the corner and buy breakfast at home? At home? In Puerto Rico, no, it's impossible. It's impossible. But it's ironic. That's what the artist is looking for the acceptance of an audience and the applause and... And it's good. That's what we fight for, just to be present. You're not only a singer, you're also an actor. I started in 1984 with music. Then in 1989, I decided to do some acting, and I moved to Mexico and I did some theater. I did soap operas. Yes. But when I did that in Mexico, a big soap opera in the U.S. And of course, after I did General Hospital in the United States, it was a very important step for me. I guess I learned to grow. I just want to be an entertainer. You have to be ready for the battle, like I always say. You have to be ready for anything that's coming. Now, if you make me choose between acting and music, I will stay with music. You will? I will stay with music. I guess I started in music. With music, I have the opportunity to be in front of an audience and just to see that reaction. But when you mix those things, I know that you have had one of the leading parts in Les Misérables on Broadway. Yes. It's heaven. When you can mix everything, it's like being in paradise. You want to do more musicals? I would love to go back to Broadway and still do musical, but I would like to be part of an original cast. I guess otherwise you would be perfect as Bernardo in West Side Story. And Bernardo, that would be great, singing. That would be amazing. Right. But you know, when you're in a original cast, you know that cast never dies. You know, you record the album and you create the and you can play more with the personality of the character. Yeah. But right now is music. Right now is Vuelve is my. The latest album, the second one I'm presenting here in Sweden, and maybe we can listen to it. Of course, we're going to do that. Okay. You will sing the official song at the World Cup in France this summer. It's a big step. It's full of responsibilities. Just to be able to mix music and sport, it's fascinating. Just to mix different audiences is great. And I recorded this song in Spanish, English and French, and it's working out really good in Latin America. It has sold over 1 million copies of the album, and in Spain, in Italy, and France, it's number one already. So okay, good luck in the future. Thank you very much. Thanks for coming. The stage is yours. Thank you. Vi ska alltså nu få höra den officiella VM-låten
Mina damer och herrar, Ricky Martin med La Copa de la Vida. Det var en härlig låt som Ricky Martin sjöng. Och det är ju synd att det inte är Sverige med VM. Jag tror att Tommy Söderberg ändå kommer göra sitt bästa för att se till att vi vinner EM. Mina damer och herrar, nu ska vi få presentera en herre
som har ju haft en väldigt lång karriär. Mina damer och herrar, Thomas Bolme! Tjena, välkommen. Varsågod och sitt. Tack. Vad gillar du den här låten? Ja, jo, VM-låten? Ja. Jo, ja, den var häftig. Fin. Ja. Det är lite annat än den som var 58. Där, vi hänger med. Ja, men den var fin den också, den tycker jag. Skolan. Den Nackaskolan. Ja. Ja. Så hade en baksida som var rätt rolig också. Vad heter den? Ja, den gjorde en massa mål. Hönebjär. Ja, just det. Ja. Mille Schmidt. Ja. Ja. Thomas Bolme. Ja. Kramaron. Kallades du, eller hur var det så? Ja. När du var liten. Ja, jag fick det namnet av min far. Ja. Han tyckte det var kul att säga kramaron. Nej, han tyckte jag var för kramig. Jag klängde rätt mycket på min mor ända till upp i 15-årsåldern. Så han tyckte det var lite... Så han döptes. Född den 21 april 1945. Mm. Och pappa Evert då, han var bokhållare och förtroendevald. Mm. Och alltså han var statstjänstemannaförtroende alltså där inne. Och är det därifrån du har ärvt det här med ditt engagemang för rättvisa? Ja, det är det nog. Och det är också farfar som satt i 20 år i Hamnarbetarförbundets styrelse. Så att det ligger med fadersmjölken. Eller vad det heter. Ja. Ja, det är ju något annat med pappa där, men vi ska inte säga det kanske. Mamma jobbar i försäkringsbranschen. Yes. Ja. Och sen så är det då så här att du har en bror äldre som heter Per som är läkare. Ja. Och en syra som heter Agneta, som jag har jobbat med i söndagsöppet. Ja, jo, jag såg den här gången faktiskt. Det var bra. Och då kan man säga så här, ja, mycket trevligt. Hej Agneta, ja. Men det är ju så här då att ni fick faktiskt utlopp för era teaterlustar när ni var små. För era föräldrar uppmanade er att hålla på med teater. Ja, det vill jag nog inte påstå, men de hindrade inte. Nej. Men det fanns ett teateropperi, framförallt för mina stora syskon. Mm. Brorsan var ju den som började med, heter Inga Olenius på... Elsa Olenius, herre jösses, så det är fint. Ja. Inga. Men släkt, ni är släkt med Olof Widegren? Ja, Olof Widegren var gift med min moster. Ja. Så att Helena Bergström är mitt kusinbarn. Ja. Så att visst har det funnits ett teaterintresse i familjen, det har det alltid. Men Agneta var väl min stora syster. Hon var väl den som drog igång mig, eller rätt sagt jag fick då agera i hennes shower. Mest fick jag spela tjej, vill jag mena. Men nu, vi ska ta och lyssna på någonting nu som du gjorde när du var 3 år gammal. Ett gammalt bergsroll av Gustaf Fröding. Det lider allt emot kräns nu och det är allt mörk, svart natt snart. Jag skulle allt dra till fjäls nu, men här i dalen är det allt bra rart. Fjället vidtar all storm snå, är det rödsvikt och tomt och kallt. Det ser så trevsamt där folk bor och i en dal är så skönt grönt allt. Ja. 3 år gammal. Ja. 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 Men vi kan säga då att din egentliga debut skulle ske hos farbror Sven i barnens brevlåda. Mm. Och du hade lärt dig en melodi och det var skrivet av din mamma, text och musik. Men din brorsa retade dig, så vad som hände? Alltså, Agneta och jag skulle vara med samtidigt. Ja. Och Agneta skulle sjunga en låt som heter Det var en gång en vårbäcken liten. Och jag skulle då sjunga en låt som gick Det var en gång en riddersman. Och brorsan han skulle då, han är äldst. Ja. Så att det här är lite, han är väldigt snäll. Ja. Och har varit väldigt snäll, han blir hemskt ledsen om jag säger något annat. Ja. Och, men här vill han busa lite grann, så han sjöng alltså Agnetas låt med fel melodi hela tiden. Det var en gång en vårbäck. Nej, sa han. Nej, så gör inte sådär. Så höll han på. Det var en gång en vårbäck. Så att Agneta kom ju helt bort med sin låt. Ja. Så att hela tiden när vi åkte till Kungsgatan 8, åkte nu om det var 10 spårvagn, så frågade Agneta liksom, var 6:e sekund. Hur går min melodi? Det var en gång en vårbäck. Alltså, hur går min melodi? Det var en gång en vårbäck. Och så precis innan hon skulle upp då, sa hon, nu kommer Agneta Bolme.
Och då sa han sitta, det var många vår bäck. Och så kom han, det var en gång en vår bäck, ja. Det gick utmärkt. Sen sa han, ja, och nu ska lillebror Thomas sjunga. Så, vad ska du sjunga? Jag ska sjunga, det var en gång en ridder. Det var en gång en ridder. Det var en gång, nej läs, jag kommer inte ihåg när det gick. Så det var, jag var ingen bra debut. Men du fick komma tillbaka i alla fall. Jajamensan, tjäna 5 kronor till. Ja. Och det här med pengar och sånt då, och förhandling, för att redan som liten, som 10-åring då, när de bad dig göra någonting så för 25 öre så sa du, jag kan gärna göra, men jag har 50 öre. Det var inte så. Ja, det stämmer faktiskt. Jag började ju jobba tidigt. Ja. Och till exempel bära hem julgranar och sådär. Vill tanta att jag hjälper med julgranarna. Ibland fick man en pepparkaka man hade gått 60 kvarter och 20 grader kallt. Och då tittade man på pepparkakan. Ja, jag brukar få 25 öre faktiskt. Så att nej, jag var mycket medvetet ekonomiskt från liten. I det här med teater då, det blev ju då så här att som 7-åring då redan så var det med i Radioteatern. Mm. Och sen så snurrade det på lite grann här med allt möjligt. Så att du fick mer och mer uppdrag. Hur kom det sig då? Ja, jag tror att det helt enkelt är så att alltså, när man har lärt en unge mikrofonteknik, man ska stå en bit ifrån och man ska vända blad på manuset så att det inte prasslar. Och sen när man har lärt en unge, då får man alla jobben. De hade 10-tal ungar som sprang upp och spelade barnteater och när det var någon liten prins i Shakespeare som skulle tas livet av så var jag där va. Så att jag är inte mycket för att skryta, men jag säkert gjorde jag en 2000 radioprogram innan jag slutade skolan. Det är som huggan. Ja. Vi ska nu i alla fall få se Thomas som en väldigt, väldigt ung och energisk knattereporter kommer här. Ja, så här en och en halv vecka före den stora omröstningen om ja eller nej i 5-dagarsveckan så har vi besökt ett Stockholmsplugg med pojkar. Ja, vi får ursäkta oss, men det blir flicknas tur nästa gång. Vi ska höra vad de tycker här. Vad röstar du för någonting? Ja, jag röstar nej, för jag tycker det är bra som vi har det. Jaha, det har kommit ju sådana här broschyrer idag. Har du läst dem? Nej, jag har inte fått någon. Men du vet vad det handlar om alltså? Ja, ungefär. Det är olika alternativ alltså. De kan förkorta sommarlovet. Eller ja, ta dra in februarlov och idrottslov när det är stilet. Men du håller i alla fall på nej? Ja just det, jag tycker det är bra. Vi har bara 4 timmar så är det samma. Jaha. Vad tycker du då? Jag tycker också, jag röstar också nej. För att det är... Så blir man ledig på lördagen, då ska man upp på fredagen också. Sen ska man upp på lördag kväll också. Det är ingen vidare. Nej, vad det... mycket pengar så. Jaha. Vi ska se. Vad tycker du för någonting då? Ja, jag röstar ja, därför att... Även om de drar in på loven och så blir det ju flera lediga dagar. Och jag tycker det är bra att ha flera lediga dagar i sträck så ofta. Så att man kan utnyttja sin fritid lite mer. Jag är inte så mycket för sport själv, så därför säger jag ja. Jaha, det var ju roligt att vara en originell kille med. Det är kul. Vidrig liten beskäftig man. Vad hette han? Jag menar inte han, jag menar reportern. Reportern, ja. Du, vad hette det här programmet? Utkik. Ja, visst hette det Utkik, alldeles riktigt, ja. Julen... 1-1. Julen 1959 så var du med i en tv-teater. Och detta resulterade i att Arne Suxdorf hörde av sig till dig. Mm. Och då gällde det alltså i Pojken i trädet. Mm. Mm. Men när du hade fått den rollen så fick du ett annat anbud. Mm. Ja, som du tackade nej till. Ja. Ja. Det var en roll i en av huvudrollerna i Sos min spegel. Ja. Och Ingmar Bergman. Ja. Och då kallade de upp dig. Men du tackade nej. Alltså. Ja, det var väl ungefär så här... Arne Suxdorf ringde på annan dag jul. Han hade sett, eller om det var tredje dag jul. Och sa, det var första människan som hade kallat mig för ni. Jag var ju 14 år. Och jag såg er på tv igår. Så. Er? Vilka jävla er? Alltså jag.
Och så hade jag vill att ni spelar huvudrollen i min film som jag ska göra i sommar. Och vi vill gärna att du kommer ner på februarilovet och till mitt lilla ställe, lilla gods i Västergötland. Så jag var där på under februarilovet och vi hade jättekul och ute hade, ja, fick vara med en massa grejer. Ja, jag bland annat som jag hade gjort. Sen ringde de från SF och ville att jag skulle göra så som en spegel. Men jag tyckte jag kände exakt, nu har jag ju lovat så också. Jag har visserligen inte skrivit kontrakt, men... Nej. Men det kändes väldigt kymigt. Mm. Så att jag gick där och grunna. Och då försökte du övertala dig lite grann att skippa? Ja. Mm. Och vad som var också, det var att jag skulle behöva gå om ett år. För det skulle ta hela hösten så som en spegel. Mm. Men det tyckte Ingmar att det... Ska du bli skådespelare behöver du inte gå i skolan. Det kan han väl ha rätt i kanske, men... Min far hade sagt, när jag hade frågat om någon råd, så han, det får du bestämma själv. Det enda du ska göra, du ska ta studenten och du ska inte gå om. Annars får du göra vad fan du vill, så. Ursäkta. Och det var inte så dumt faktiskt. Mm. För att det begränsade ju rätt mycket. Pojken i trädet blev i alla fall en succé. Det blev ett genombrott för dig, kan man säga. Ja, det måste man säga. Mm. Men man blir inte känd genom att göra 2000 radioprogram. Det är ingen som känner igen en från radion. Nej. Och tv var nästan ingen som hade på 50-talet, före VM i fotboll och 58. Mm. Men filmen, då blev det, ja, plötsligt så blev jag lite känd. Mm. Jo, det var en vändpunkt i livet, inget tvekan. Mm. Det blev också då sedermera tv-teater, och eftersom våran lilla tema idag i söndagsöppet är deckare, så ska du passa bra med en liten deckare nu. Betyder någonting, kommissarien, men jag kom ihåg telegrammet om halsduken och att det stod någonting i läkarutlåtandet om att hon hade blivit strypt med en halsduk. Blev Fej strypt med en halsduk? Ja, med en halsduk. Du säger att du aldrig har sett den här förut och den låg inte i fiollådan när du gick hemifrån. Mm. Ja, vad gjorde du när du gick hemifrån? Åkte du raka vägen hit? Ja, först åkte jag den här vägen, men sen... Kommer jag ihåg att jag hade glömt att byta en bok på biblioteket åt min mamma. Så då åkte jag dit istället. Mm. Skulle jag kunna förlåna ett stort kuvert, Mr. Gordon? Ja, visst. Och sen? Ja, sen åkte jag hem med boken och sen åkte jag hit. Hur länge var du på biblioteket? 5 minuter. Mm. Halsduken av Francis Durbridge. Och vi såg Lars Ekborg där. Mm. Och så såg vi... Claes Tellander. Mm. Och vem regisserade det? Hans Lagerqvist. Ja, visst var det Hans Lagerqvist. Dubbelkommando där. Ja. Egentligen då så hade du siktet på att bli läkare, kan man väl säga. Ja, jag hade många sikten faktiskt. Uh-huh. Först ville jag nog bli bonde, för det tyckte jag var toppen. Ja. Uh-huh. Ja, det var vi bodde alltid på somrar, hyrde av bönder på olika ställen. Uh-huh. När jag var under uppväxten. Jag tyckte det var helt toppen. Uh-huh. Och sen tänkte jag nog bli präst ett tag. Det tyckte jag också var tjusigt. Uh-huh. Sen läkare, sen tandläkare. Uh-huh. Sen sjönk det lite. Jag blev väl skådis. Psykolog också? Var det? Ja, det var nog det senaste jag tänkte mig. Mm. För det var ju så här, teatern hade du faktiskt bara som hobby. Ja. För att finansiera det andra liksom. Mm. Men du var med Kardemummaryn. Mm. Ja. Vad gjorde du då? Ja, jag hade några nummer. Jag kommer ihåg att jag hade en som hette Koftan eller sånt där. Ja. Vi stod, det var hemskt roligt. Det var jag en av dansöserna. Oh. Och så gick vi isär, så stod vi i samma kofta. Det var liksom hela grejen. Det var inte så kul. Men jag hade ett nummer som var rätt bra, men det snodde Stigare sen efter premiären. Ja, alla nummer som var bra, de försvann till de stora pojkarna och flickorna. Men du insåg ju då i alla fall strax att nu måste du välja, och då många till den här kompisar hade valt scenskolan och du sökte scenskolan. Ja. Och då så står det i många tidningar och klipsar att du kom in lekande lätt. Gör man då något? Min lekande lätt? Ja. Ja, alltså jag insåg att jag tänkte bli tandläkare höst och vår och sen filma på somrarna. Ja. Det var vad jag hade tänkt, men det gick inte riktigt. Nej.
Och när jag sen kom upp i den ålder då jag konkurrerade med folk som de som hade gått ut scenskolan, då klarade jag inte det riktigt. Så här, det var några av mina bästa kompisar, Roffe Skoglund och Stefan Böhm, som sa att du klarar inte utan scenskolan. Då får vi pröva dem. Mm. Och lekande lätt, ja, jag vet inte. Nej, det stod så bara, det är klart att det inte är så lätt. Nej. Det är ju inte att söka in. Eller hur? Ja, det är nervöst. Jag jobbar väl en vecka. Jo, du hade ju så mycket erfarenhet också. Ja. Nu är också då så här att någonting som vi ska prata lite grann om sen, det här med Dramaten, som sen när ni bröt er och gjorde Fria Provteatern. Vi ska snacka om det lite senare. Men vi ska i alla fall nu få lyssna och se på Tintin. För det är någonting som vi vet att Thomas Bolme har gjort. Det kommer nu. Shh, Milo, vad tyst. Piloten kan höra dig. Du, Pontarna kommer att skicka ett radiomeddelande och polisen väntar på oss vid första mellanlandning. Titta, där har vi kusten. Larmsignalen går. Det var gasluckan som öppnats. Var inte rädd, Milo. Det går nog bra. Bara fallskärmen vecklar ut sig. Klar, Milo? Hallå där! Ja. Tintin, fallskärmsavtal. Hur många Tintin har du gjort, vet du det? Det är ingen fråga, men ungefär på Det finns några tusen Tintin-fans som vet det där bättre än jag, men låt mig säga det. Jag tror jag har gjort 22 plattor tejp och jag har... Här var 96 stycken avsnitt, men de pressades ihop till kvartar. Mm. Så det blev 32, tror jag. Mm. Och sen några filmer. Mm. Fast vi ska nu... Jag ska ställa frågan till dig här också, en väldigt enkel fråga, men jag tycker han är så gärna bra skådespelare som ska nämna hans namn. Vem gjorde Kapten Haddock? Åke Lindström. Åke Lindström, alldeles riktigt, det är så. Ja, alltså då är det så här att i slutet av 60-talet så bestämmer, alltså du har hört så många olika varianter på det, men ni bestämmer för den här kompisar på Dramaten att ni ska göra då den här NJA-pjäsen, alltså Nils Georg Andersson. Nils Johan. Johansson, ja. Och vad var det som hände? Alltså, fick ni uppdrag att göra den pjäsen eller gjorde ni den på eget bevåg liksom? Eller? Helt eget bevåg. Ja. Ett gäng hade ju då, när jag gick sista året på scenskolan, så var det ett gäng som gjorde en pjäs om minoriteten, nämligen zigenarna. Ja. Den gick väldigt bra och sen tänkte jag, nu ska vi göra en pjäs om majoriteten, arbetarna. Ja. Och vad ska vi göra? Vi ska undersöka hur har arbetarna i Sverige, detta fina av socialdemokratin så länge styrda Sverige. Ja. Var alla bra, alla lyckliga. Ja. Alla, och då bestämdes det att vi skulle göra en pjäs om ett statligt verk. Ja. Nämligen Norrbottens järnverk. Ja. Och det... Jag kan väl säga att orsaken, det kom det upp en lista där på Dramaten, så att de som är intresserade att jobba med det här skriver upp ett namn. Och de som jag tyckte bäst om stod där. Tänkte, det här måste man hänga på. Och det var väl en vändpunkt till i livet. Men det var alltså, men då, när ni spelade först på Dramaten? Ja. Men det var alltså då, men jag ska säga, nu låter det väldigt konstigt, men med Dramatens ledningens goda minne, eller var det gnissel i maskin? Nej, det var några grejer som vi faktiskt fick ta bort. Vi hade ju autentiska människor med namn och telefonnummer på scenen. och det var ju inte så poppis. Vi hade verksläkaren som vi drog ner. lite andra offentliga personer sen. Han gamla postmästaren Nils Örjel, han var väl här på mig 20 år efter det. Och en del saker fick vi ändra. Men ni skulle upp då till Norrbotten och spela den här pjäsen och då sa Dramaten nej, nu får ni inte. Ja, det var när strejken bröt ut i Kiruna Malmberget. Så tänkte vi äntligen kan vår konst vara någonting, va? Då hade vi spelat hela hösten på Dramatens lilla scen. Och jag tror att vi hade spelat sista föreställningen och så sa vi att det är klart att vi ska åka upp och spela för de strejkande arbetarna, gruvarbetarna. Och jag som alltid har varit väldigt ordningsam och så här, det borde vi i alla fall inte ringa till teaterchefen först.
Så vi sa det då att, till Erland Josefsson att vi tänkte åka upp och spela. Han var faktiskt väldigt pigg på det. Mm. Så att, ja, sen det, teatern kan fortfarande vara ett vapen. Mm. Sen tror jag att han fick påtryckningar. Mm. Så att, nej, min själ. Jag ska inte den statliga teatern åka upp och spela teater för statligt strejkande gruvarbetare. Så det sa han, nej, tyvärr, det går inte. Ni får inte. Mm. Det, så här, det gör vi ändå. Mm. Och då bröt ni er ur, kan jag säga. Ni fick... Ja, alltså vad som var att de sa att okej, ni får gärna vara kvar på teatern, men ni får inte hålla på så här. Nej. Och då höll ni på så där. Ja, då höll du på så där. Ja. Och då sa vi, då bildar vi väl eget då. Ja. Fria Proteatern blev ju alltså, kan jag säga, banbrytarna då inom den fria teaterverksamheten. Ja, en av dem. Ja, för det var Narren också och så där. Men jag menar, ändå då så var det ni som var först då tillsammans med Narren och började i slutet av 60-talet, början på 70-talet. För sen kom det ju väldigt mycket fria teatergrupper som i ärlighetens namn, det var ingen vidare mycket när de spelade faktiskt. Utan det blev ju, ja men det blev ju en våg, ja, kan man säga. Oj, oj. Men Fria Pro höll sig och ni skaffade en egen scen och så gjorde fantastiska uppsättningar där. Och vi ska nu få se en snutt ur en legendarisk klassisk sketch, eller monolog är det faktiskt, ur revyn med tvättad hals. Den kommer här. Den flickan var kommunist och hennes värld var inte alls lik Mormins eller Arthur Röstfalls. I hennes värld kunde jag äntligen känna igen mig. Och hon talade ett språk som jag förstod. I hennes värld blåste det jämt, precis som på ute. Vänstervindar och högervindar. Klasskampen gick i vågor och partiet la ut kursen. Och kommunismen var dess kompass. Samtidigt sa hon att kommunismen var den viktigaste strömningen i vår tid. Hon berättade också om arbetarnas kamp för bättre villkor. Hamnarbetarna och gruvarbetarna. Hon sa att arbetarna skapade allt fint här i världen. Hon berättade också om den kapitalistiska krisen som stängde gruvor och la fiskebåtar på land. Mm. Ulf Eklund såg vi också där. Ja. Det är kul det här. Det var en lång monolog. Ja, jag vet att de ringde några gånger från olika teorier och frågade, kan du göra den här monologen? Ja, visst. Hur lång är den? 22 minuter. Tack, jag gör. Ja. Jo, nu ska jag ställa en fråga som är då kanske lite avig, men det gäller alltså Fria Proteatern. Ni hade ett gästspel på en teater där ni spelade sånger av Vysotsky. Ja. Och då tänkte jag, för det här är lite klassiskt nämligen, för det var en stor succé. Så jag tänker, det är en lätt fråga för jag vill att tittarna ska få reda på. Ja. Vad hette teatern som ni spelade på? I Moskva? Ja. Taganka-teatern. Ja, alldeles riktigt, ja. För det var ju... Det var ju faktiskt ett kulturbyte som blev lyckat. Alltså. Enormt. Ja. Det är bara det största jag gjort i mitt liv. Ja. Och han Vysotsky, han var ju en... Det är roligt. Ryssarna, de dyrkar ju sina poeter. Och deras poeter är de enda som säger sanningen. Så att han var ju enormt älskad. Och förbjuden. Eller förbjuden och älskad. Så alla kunde ju hans låta. För att han var ju förbjuden. En annan av dina höjdpunkter, det var ju då när du presenterade ett par fyra killar från Liverpool 1963 i Göteborg. Det är inte frågan då. Nej, det är inte frågan. Nej då. Men du fick alltså presentera fyra killar från Liverpool, alltså The Beatles 1963. Och då har du också sagt att du spelar kort på nätterna då, eller på natten med John Lennon och Paul McCartney. Och det var egentligen ingen som trodde på det. Nej. Men nu kommer svaret. First concert here in Sweden. Vaguely. Yeah, vaguely. It's a long time ago, Tom. Yeah. For all of us. Yeah. Do you remember me? I do. I vaguely. You don't remember him? No, I do. Yeah, I do. We did stuff together, didn't we? Yeah. No, I was the presenter in the Gothenburg concert. That's right. Yeah. That was roughly about 26 years ago. Big Tom. Yeah. That's it. He said, "Hey, that's Big Tom." I said when I saw him, nobody believed that story for all these years. Well, you know, I built it's true. I can guarantee it. My whole image is built upon that. I spent a night with the Beatles playing poker with John and Paul. Yes. Did you lose a lot of money?
did I lose a lot of money? Good question. I don't think so. Did no. we? I don't think we had a lot of money in it. It might have been a couple of dollars here and there. Do you want to see our drawing room? I mean, our sitting room. Let's go inside. Right in here. Let's go. Ja, det fick vi alltså svaret. Det här ingick i ett annat, alltså två gånger bollmätare då när du och Agneta intervjuade artister och människor. Det här ingick i någonting, vad hette det? Två gånger bollmätare, det ingick i någonting, vad hette det? Tänk att jag aldrig kommer ihåg det. Ja, det heter inte stråket, men det heter något liknande. Svepet. Ja. Ja, stråket, ja. Det är halvt rätt. Ja, det är lite rätt i alla fall. Ja, okej. Ora, visst var det svepet. Då måste jag nu få ställa en fråga. Du är ju väldigt teaterförbundets ordförande. Har varit det i väldigt många år. Du är väldigt fackligt aktiv. Du jobbar mycket europeiskt också för skådespelares rättigheter och såna här saker. Men och du jobbar väldigt mycket med det och spelar också teater. Den här tiden med när du höll på med fria prov och den typen av teater så att säga då, som var lite, som man säger, samhällstillvänd, men när ni verkligen tog tag i olika saker, har det på något sätt legat dig i fatet ibland för andra grejer när du har spelat och sådär? Nej, det tror jag faktiskt inte. Snarare tvärtom faktiskt. Jag har aldrig på något sätt känt mig utestängd, men det ligger lite grann i vårt yrke. Man ska vara lite stötig och arg. Men jag tänkte att liksom, ska han vara med, då blir det väl en massa snack. Och... Ja, då, det har väl hänt. Ja. Det har väl hänt. Jo, det har väl hänt på tv. Jag har inte hört det själv, men jag har hört andra som har sagt att vi föreslog ditt namn. Men då sa ju redaktionen, nej herregud, då ska det bli stormöten om varenda jävla regigrej och sånt där. Va? Och jag är inte sån. Men Thomas, du har i alla fall gjorde en dundersuccé på Oscars när du var med i My Fair Lady. Och vi ska få, eller hur? Ja. Och det gjorde du faktiskt. Det var många som tyckte att du var bra där. Och vi ska nu se ett höjdarnummer tycker jag då som han får göra i My Fair Lady på Oscars kommer nu. Parfymer skänker man en ordskruta för allt i slit som drabbar varandra. Vem gjorde den första sopåkan? Erik Stolpe. Ja, men ja, det tog det. Ja, visst var det. Erik Stolpe. Thomas Bolme, vi på Söndagsöppet är jätteglada för att du ville komma hit. Tiden går så fort, en halvtimme har bara svept förbi. Inte stråkat förbi, ja. Och jag ska be att få överlämna blommor till dig. Varsågod. Tack. Och sen ska du få en den här brickan då, i och med att Stockholm är kulturhuvudstad. Utav tavelmålare Bengt Elde. Med dem här, Thomas Bolme. Tack så mycket. I
vecka så gott så har utrikesminister Pierre Story sagt att eftersom det kidnappade paret Brolin är pingstvänner så är det inte UD som ska betala lösensumman utan pingstkyrkan. Pingstkyrkan håller inte med utan tycker att eftersom paret Brolin också spelar bridge så är det Svenska Bridgeförbundet som ska betala lösensumman. Vad säger ni om det? Jag tycker alldeles utmärkt, bara vi på UD slipper betala så. Så du menar alltså att om din dotter skulle bli kidnappad så skulle du låta Svenska Bridgeförbundet betala lösensumman? Absolut inte. Nej, där ser ni. Hon kan inte spela bridge. I veckan som gått har vi kunnat läsa om den 104-åriga friskusen Wille Ehrenreich som har kört bil i 120. Men vi har hittat en som är ännu äldre, 118-åriga Asta Gustafsson som just nu är ute och provkör Christer Glennings Porsche. Och där kom hon. Och nu ska vi se vad... Ja, har ni ställt in bilen i garaget? Ja, det har jag. Delvis. Christer? Vi betalar inte, vi betalar inte! Oh, du spelar en pjäs av Dario Fo? Nej, jag jobbar på UD. Det verkar som en majoritet av de svenska politikerna är för att bugga för att stävja den allt grövre brottsligheten. Men några är emot. Folkpartiet, Vänsterpartiet och Miljöpartiet. Miljöpartist Åsa Pompej, varför är ni emot att bugga? Nej, jag tycker att det är roligare med foxtrott. I veckan som gått har vi kunnat läsa att Rysslands president Boris Jeltsin har sparkat hela sin regering. De flesta fick dock jobben tillbaks dagen efter när Jeltsin nyktrat till. I veckan som gått har vi kunnat läsa om ett förslag att införa totalt besöksförbud på svenska bondgårdar för att begränsa smittorisken. Enda specialutbildad personal i skyddskläder får komma in och naturligtvis inga djur. I veckan som gått har vi kunnat läsa att Göran Persson utnämnt sin gamle kompis Lars Engqvist till integrationsminister. Han ska handla om invandrar-, ungdoms- och idrottsfrågor. Göran Persson motiverar sitt beslut med att Lars Engqvist visserligen inte är någon invandrare och han är bara 52 år gammal, men han har varit styrelseordförande i Malmö FF. Och nu över till några andra fotbollsspelare. Tro det eller ej, men här sitter jag med Iron Maiden! Welcome to Söndagsöppet! You have just released your 11th album, Virtual 11. Mm-hmm. And I know that you're doing the promotion for the album as a mm-hmm. football tour around the world. Why? Well, usually we have a great big album release party and everything, and each year it gets bigger and bigger. So this time, because it was a World Cup year, we thought what better way to promote the album than play football against all the different journalists uh-huh. around and media people around Europe. So that's what we decided to do, and it's been a lot of fun. It has. Mm-hmm. Who usually wins? Well, we've won, you know, we've got a great squad and we've won, we've got five games and so far we've played four and we've won each one. But Steve is our star player. He's the striker in the team, so it's okay. Good. So it's a good combination, music and football. Yeah, I think it's good. It's worked really well for us. Mm. I also know that you like computer games and you're making an Iron Maiden game called mm-hmm. Ed Hunter. What's that? Well, what it is, we're taking Eddie's kind of the mascot of the band, and we've put him in his own computer game, and it's on PlayStation and CD-ROM, mm-hmm. and it takes the artwork of the band. Each album cover is a level that you have to battle your way through, and it's full of Iron Maiden music and everything. Mm-hmm. So you play a lot of games while you're free, in your free time? Yeah, I mean, I'm the one that's crazy about computer games. So what I do is, because the rest of the guys are a bit more into sports, I have to pick sports games to play on the PlayStation and whatever. And now you're here to play for us. Mm-hmm, that's right, yeah. Okay, the stage is yours. Thank you. Okay, thank you. Thank you very much. Nu alltså på scenen, The Angel and the Gambler, Iron Maiden!
brains, every devil may care, but you're down on your block. What will the next day bring? I drift on the ocean, I float in a daydream, I'm lost in a maze, I'm blind in the haze. So what does it matter? So why don't you answer? So why did you send an angel to me? Don't you think I'm a savior? Don't you think I could save you? Don't you think I could save your life? Don't you think I'm a savior? Don't you think I could save you? Don't you think I could save your life? Don't you think I'm a savior? Don't you think I could save you? Don't you think I could save your life? Att säga att du är här där, för även om vi har sett så att du sitter, att du sitter, ja, det tillhör kittet. Här har vi en annan kitt, nämligen vår domare P. Håkansson. Hur har däckan varit? Ja, förlåt. Jag har skaffat en deckarklocka. Du har gjort det, ja. Så jag hinner upp på morgonen. Du är varmt välkommen hit. Och vad tack. Har du några härliga poäng att dela ut? Ja, jag har ett par stycken poäng som jag ska spara. Men först vill jag nog ha svaret, annars kan jag inte dela ut. Utan det får komma till. Det kommer jag. Du är varmt välkommen hit. Och vad du är snäll. Nu ska vi presentera här, mina damer och herrar, laget från Stadsteatern. Marianne Gräns och Ulf Ekland! Eklund! Ekland, ja. Ulf Eklund och ingenting annat. Marianne Gräns, har du en deckarfavorit så här, som du har sett på tv? Typ? Ja, min... Du menar... Ja, så här, som du har sett namn på Columbo på eller Baretta eller något sånt där. Henning Mankell. Och Hitchcock. Hitchcock? Ja. Var han deckare? Nej, men hans filmer. Ja, hans filmer. Ja, Hitchcock-filmerna. Ja, det var härligt. Ulf,
Du, nu såg vi dig här i den här underbara sketchen, eller monologen tillsammans med Thomas Bolle. Ja, jag sa ingenting som du märkte. Nej. Men du, bara han som pratar hela. Men det var väl i den revyn när de skrev så mycket om det, om ditt ansikte, ditt minspel och så. Jag försöker ta ner det nu. Du försöker ta ner det nu, Deckare, favoritdeckare? Ja, senaste storfavoriten är väl, det är Henning Mankell då. Mm. Det är Henning Mankell. Ja, Mankell heter Mankell. Ja, det är han som, är det? Men Lord Flaskgård gör alltid det hans. Ja, just det. Ja, det är trevligt. Jättekul. Jag har idag själv hemliga sjuan av Enid Blyton. Ja. Nu är det så här, förstår ni, att vi ska värma upp med en liten känd deckare som vi söker. Oh, when the saints go marching in. Oh, when the saints go marching in. I want to be in that number. When the saints go marching in. Yes! Vad kan det vara för någon? Ja, visst är det helgonet. Ja, vilken uppvärmning. Här har vi laget från Boulevardteatern med Gunvor Pontén och Björn Bjelvestam. Gunvor, nu har det ju varit då så mycket snackar om glöm inte mamma och sådär. Den där lilla scenen. Men med ålderns rätt, tangerar det någonting? Eller det är ett folkhögspel? Vi håller på och glömmer hela tiden. Det gör ni. Ja. Ja. Och ibland glömmer vi våra repliker också, men då säger vi varandra, så det går så bra. Ja, det är inte vad vi heter. Nej. Men jag menar, det här är alltså ålderns rätt. Alltså, det är en pjäs om ett servicehus på Boulevard. Men är inte det bra att man gör det? Alltså att man tar upp det här, att man snackar om det här, att man behöver mera stålar till sjukhus och åldring, är inte det? Vi både skojar med att man blir gammal och berättar om svårigheter på ett lustigt sätt. Det tycker jag man ska göra. Humor, Björn, det är väl ett viktigt vapen när det gäller att få fram sina åsikter, tycker du? Absolut. Mm. Det har väl historien visat i allra högsta grad. Och jag menar, vi har ju klassiker som Hasse och Tage till exempel, som verkligen har använt humorn som vapen. Absolut. Och när det gäller det här glöm inte mamma, måste jag säga, tänk på Herbert och Albert, vad heter det? Albert, Herbert, det gick ju han och skoja. Jag förstår inte man ska skoja med eländet. Ja, absolut, då blir det roligare. Där är vi överens. Nu ska vi inte skoja, utan nu ska vi leka samma sak, Vi söker en känd deckare. Ja, helgonet. Vad kan det vara? Vad var det lät det där som? Det lät som... Det är SOS. Vad kan jag ge ett annat ord för det? Save our souls. Det gjorde jag i... Jag duschade i... Inte idag, men jag duschade i... Men... Va? Alla kan utifrån. Jag gick upp i... Klockan 7 gick jag upp i morse. Morse. Kommissarien Morse. Det var långsökt. Hej på dig. Ja, det var det. Helgonet var mycket lättare. Ja. Mina damer och herrar, nu börjar tävlingen. Tack, Olle. Du låter glad idag. Ja, det är härligt. Är du lite schizofren? Fint. Du gillar att trycka ner de vita. Ja. Gregory Peck, jag upprepar mig. Ja. Gregory Peck spelade den manliga huvudrollen i filmen Snön på Kilimanjaro 1946. Vem spelade den kvinnliga huvudrollen? Snön på Kilimanjaro. Ja, vem kan det vara? Snön på Kilimanjaro, ja. Vart vem som helst. Ja. Jag trodde det var... På tv-språk, hur ska man säga? Man gör en påa, så gör man en... Man gör en påa, så gör man en... En avannons. Avannon. Per Oskarsson spelade huvudrollen i deckarserien om poliserna i Strömstad. Vem spelade den tafatte polisen Larsson, minns han? Ja, det var Stefan Ljungqvist. Ja, visst är Stefan Ljungqvist. Ja. Här kommer en bildfråga. Jag trodde först att det var Betty. Vårt hembiträde alltså. Varför skulle hon stå gömd bakom gardinen? Lekte hon kurra gömma, kanske? Hur kan han tro att Betty lekte? Roliga prissar, de där privatdetektiverna. Mm. Här såg vi Thomas Boll med en populär julkalender. Vad heter privatdetektiven i serien? Ture Sventon, alldeles riktigt. Åh, vad lätt! Jag har fått vara med där. Ja, du kunde ha fått det. Var du med där? Ja. Men då ska vi... Nej, så lätt ska vi inte ha det.
Catherine Hepburn spelade mamman i filmen Gissa vem som kommer på middag 1967. Vem spelade pappan? Spencer Tracy. Spencer Tracy, alldeles riktigt. Jag grejer det. Du tänkte på sinne på ett kär. Ja, du tänkte bara, ja. 1987 gjordes en serie Trenter-filmer för tv. Vem spelade huvudpersonen Harry Friberg? Stig Ruben. Nej, men vad ni är snabba. Ta det lugnt. Nej, det var inte han. Det var inte han. Harry Friberg. Jag backar bandet. Örjan Ram. Du tänkte rätt, fast det blev fel. Fast det blev fel. Nu kommer en bildfråga som blir rätt, fast fel. Hallå! Hej! Hör du, var ligger affären? Rakt så? Ja. Ja, men den är stängd. Nej. Jo. Så då får jag åka över till den på fastlandet istället, den är öppen. Har de kodis där? Ja, jo, det tror jag säkert. Bra. Ja, här, Thomas Bornmo och Samuel Fröling medverkade här i en tv-serie producerad av SVT Drama. Men vilket yrke har Samuel Fröler i serien? Doktor? Ja, visst, ja, läkare då. Läkare. Ja, du var doktor. Jag tycker att båda lagen gick ut med en fullpoängare, även om det tog lite tid för båda i fråga 1 och 2 där. Men de får 6 poäng var. Det får de, det tycker jag är riktigt. Ja då. Nu går vi till associationerna, förstår ni. Och då är det så här att eftersom vi pratar om deckare idag så söker vi en berömd detektiv. Vi besöker en berömd detektiv. Varsågod. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me thrill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. London. Och så är det då foggy och så. Ja. Och så är det lite länge sen. Och så tänker man, och så hör han om violins också. Det var då är det Sherlock Holmes. Sherlock Holmes, alldeles riktigt. Ja. Vi tänkte där på Take Me Home Country Road, så tänkte vi på Take Me Home, alltså Sherlock Holmes, men det var långsökt. Ja, det var långsökt. Ja. Jag fick läsa på Lang Syne. Det var homage till John Denver, som tyvärr inte finns längre. Och nu söker vi här den berömda detektiv. You must take the A train to go to Sugar Hill, way up in Harlem. If you miss the A train, you'll find you miss the quickest way to Harlem. Istanbul was Constantinople, now it's Istanbul, not Constantinople. Long time ago. Still a Turkish delight on a moonlit light. Se din trollmakt samma löder vad som mordskyldtiden ställt. Alla människor bliva bröder där du dina vingar fällt. Tack snälla! Ja, jättebra. Ja. Då undrar vi, alltså, vi söker en berömd detektiv, och vem tänker vi på då? Ja, Hercule Poirot. Ja, visst är det! Bra! Först hörde vi
Take the A-train och så yeah. Istanbul, något konstant mm. Europa, så EU-sången faktiskt, ja. Då, snälla herr domare, vad blev det nu då? Mitt jobb är... 0-0! Du får fråga mig ja, först. Ja, ja. Cum laude approbatur, det är själva betyget. Ja, tack. Är det någon som vet vad det betyder? Åh, vi berömde inte känns. Ja, båda två, full poäng. 2-2. 2-2, vad bra! Bra. Ja, vad bra! Bra is, bra is poäng just. Ja. Bra is poäng just, domus. Nu förstår du så blir det fel text och fel melodi. Och det är kul. Oh. Fel text och fel melodi. Oh. Det är du, ja. Apropå... Jag glömmer inte mamma, men det är för dumt så här. Fel text är fel melodi. Och nu förstår ni så har Olle hittat på något alldeles kul. I gamla stan vid Kornhamns torg i halvvägs antikvariat. En gammal drömbok köpte jag i folieformat. Det är en gammal käresta, väl död sedan många år. Hon snod mig när hon tog min hand. Hon manade mig kom. Ens förstod jag att hon var den enda jag tyckte om. Yes! Ja! Vi kände igen det. Ja. Texten... Texten var? Beatrice och Roy. Ja, men det andra är 100 yellow ribbons round the old oak tree. Men vad heter den? Ja, men du var inne på yellow ribbon där i alla fall. Ja. Du var inne där. Ja. Vad hette det? Ja, alltså här inte tie. Man spelar tennis, då blir det tie break. Nej, vänta. Tie break. Ja, alltså tie och yellow ribbon. Jag tycker du får rätt för det. Ja, du var inne på yellow ribbon. Ja, absolut. Det var tur det. Erika känner ju verkligen igen. Det var väldigt bra det att ja. Nu förstår ni. Ja, okej. Ja, då undrar vi, vad var det för melodi? Ja, melodin är Don't You Know the Way to San Jose? Yes, yes, yeah. Yes, yes, yes. Och texten. Och texten var... Du kan ingenting ta med dig dit du går. Ja, eller den heter någonting annat också. Den heter, om man inte är rik så är man... Fattig. Ja. Fattig. Och är man är inte två så är det... En. Du kan fattig vandrare. Spelman. Jag ska be att få sjunga en låt som jag skriver själv. Fattrubadur. Ja, visst. Ja. Men de får rätt för det. De får rätt för det första. Ja, visst du var. De sa fattrubadur också på andra. Ja. Trots att du hjälpte dem. Ja, ja, det sa de. Ja. Och du hjälpte dem lite grann med thai och spela tennis. 0-0. Nej, 4-4. 4-4. Ja, visst. Nu släpper vi de här. Ja. För nu är det dags för snabbfrågorna. Och det vet ni, det är ingen lek. Nej, drick vatten nu här. Ni har 45 sekunder på er. Jag ska prata väldigt långsamt. Och tydligt. Ja. Jag börjar nu. Vem spelar den kvinnliga huvudrollen i den svenska filmen Skolka skolan 1949? Alice Babs. Under vilket smeknamn känner vi Hans Furuhagen? Hatte. Vem regisserade den klassiska filmversionen av Fröken Julie från 1950? Al Schönberg. Vem spelar tv-deckaren Magnum? Vad heter han? Pass. I vilken grupp sjunger Mats Rådberg? Pass. Vad heter den amerikanska televisionens pris för bästa insatser? Emily. Vem spelar Janne Wengman i de berömda filmerna? Adolf Jarl. Vad heter den norska sångerskan som sjöng Mitt sommarlov 1969? Pass. Vem regisserade Stig Järrel i filmen Framför lilla Märta 1945? Hasse Ekman. Vem gjorde den berömda monologen om Söderkisen? Ja, vem spelade den manliga huvudrollen mot Rita Hayworth i filmen Gilda 1946? Ford. Nej. Det var bra ni var, hörni. Men nu ska vi se här. Den inte kunde vara Skolka skolan. Sickan Karlsson. Ja, varför kunde jag säga det? Sickan, Sickan. Jag var med och staterade. Du var med där? Ja, visst. Jag staterade. Ja, det kanske du var, ja. Jo, men det var du. Jag såg dig där bakom.
TV-deckaren Magnum Tom Selleck. Ja, det var. Han är så himla bra. Och Mats Råberg sjunger i Rankarna. Ja, det var. In the early morning rain. Mitt sommarlov var Anita Hegeland. Ja, just med sommar och glas. Ja. Och glas. Hon slog igenom i hyllans hörna, hon. Ja, och lillen slog igenom i Europa-VM i München. Ja, nu kör vi här så det är så rykar. Ja. Tar vi bort glasen här så det händer en olycka. Spänningen olidlig. Här vetter fingrarna. Är ni beredda? Ja. Jag börjar nu. Vad hette gruppen som sjöng låten Diggiloo Diggiley? Pass. Nej. Vem spelade Farbror Frej i tv-serien Himla många program? Claes Eriksson. Vem komponerade musiken till West Side Story? Bernstein. Vem spelade in balladen om Djurs i en kork 1954? Pass. Vem har skrivit böckerna om privatdetektiven Mike Hammer? Mike. Pass. Vem skrev texten till visan Snurra min jord? Lars Forssell. Vad hette programledaren i TV-programmet Var 14 dag 1965-72? Ulf, ja, pass, pass, pass. Vem spelade farmor i TV-versionen av Farmor och Vår Herre 1983? Karin Kapp. Vilka komiska skådespelare medverkade i filmen Fyra fräcka fripassagerare? Bröder Marx. Vem spelade den manliga huvudrollen i filmen Five Easy Pieces? Pass. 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 Jack Nicholson var det faktiskt. Han gjorde det då. Ja, hörni, de ni inte kunde var Diggiloo Diggiley, herrej! Ja, herrej! Deras pappa och mamma gifte om sig. Herrej, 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 ja! Farbror Frej, det var ju Anders Eriksson, han brorsan, inte Claes. Ja, jag kan tyvärr inte ge rätt för det, nej. Och ballader om Djurs sjön kork, det var ju Boel Ramel som... Fast han hade en annan text, kan jag säga. Mike Hammer var Mickey Spillane. Mickey Spillane. Och programledaren i TV-programmet var 14 dag 1960. Det var Ulf Thorén. Ja. Den legendariska. Ja, visst var det så. Ja, herr domare. Ja. Det blev ju konstigt. Nej, inte alls konstigt. Snabbfrågorna är som vanligt utslagsgivande. Ja. Alltså, lagen låg lika inför snabbfrågorna. Mm. Och tror inte... Kom igen. Jag är ju igen för länge sedan. Det är det här. Gunnar och Björn har 19 poäng. Yes. Och Marianne Ulf har 16. Vinnare! Ah, wow! Håll tillbaka klart! Iron Busk Singers. Davina. Ja, och vi ska prata om bad. Vi ska bada. Och sen ska jag ta på sig på Lena Söderblom. Mm. Det är du. Mm. Och jag har en Sega Hammelund. Han har en brorsa, vet du, förstår du, som han har, gör ljus. Ja, vad kan han heta? Veka Hammelund. Är det bra?